nu har jag varit inne i 2 veckor snart. Snart 2 veckor är jag. Jag längtar naturligtvis tills jag får göra mina saker som jag tycker om andra. För jag är ingen eremit precis. Men när det behövs så ställer jag upp på det här. Det är mycket spännande måste jag säga. Jag tycker att det är fantastiskt att hela världen ställer om på grund av detta. Alltså det är helt otroligt vilka förändringar det blir. Samtidigt så inser jag att väldigt många människor är ledsna och oroliga. Så att jag inser att jag får dämpa min entusiasm för att det finns möjligheter som att göra någonting nu åt de problem vi har i världen när det gäller klimatet och miljön och utarmningen av växter och djur och ett jordbruk som förstör vår värld och så vidare. Så det, plötsligt så är allting öppet. Ja, hur länge är det? Det börjar väl bli uppåt 3 veckor nu. I varje fall är det 2 veckor drygt. Och det, ja, det går. Och så får jag ju mat av mina barn handlar åt mig. Och jag är glad att kunna göra lite mat själv. Det tar ju tid. Och det tycker jag om. Att det får ta tid. Så då blir det bra mat dessutom. Långkok. Jag får koka hur länge jag vill. Ja, situationen är ju lite ovanlig för mig. För jag brukar ju gå ut mycket. Eftersom jag bor så bra och har så mycket kul som händer runt omkring mig. Och är absolut en barbesökare kan jag säga. Jag gillar miljön, atmosfären, människorna, stå och se vem som är där och byta några ord med någon. Jag älskar det. Så det saknar jag, det kan jag säga. Men det kommer bättre tider. Jag sitter väldigt mycket vid datorn och vid min padda och kommunicerar. Och mina söner, Axel och Anders, de har hjälpt mig nu att kunna klara det här med FaceTime. Så vi sitter och tittar på varandra och pratar med varandra. Så det är en nyhet som vi har gjort just nu i de här isoleringstiderna. Men som sagt, jag skriver böcker, jag skriver artiklar, jag skriver till regeringen. Och jag försöker alltså arbeta för att den här världen ska bli en jämlik värld och en rättfärdig värld. Och en värld som håller oss och som inte förstörs. Jag är sjuksköterska och slutade då och gick på 90-talet, så det är länge sedan. Men en del sådana här grundinstinkter man har som sjuksköterska, de har jag kvar. Så att jag vet att man går ut, men man står på lite håll. Men då går det bra. Det går bättre att vara ute än att vara inne. Nu måste jag ju tänka till. Vad är det jag sa? Ja, det är väl det där då. Inte ser som människor. Man inte kan rotera sig på det där sättet som är så trevligt. Men om jag skulle lämna ett råd så att säga till alla de här anhöriga och sådana som du inte får hälsa på sina gamla släktingar. Men ring för allt i världen. Skicka inte bara sms utan ring så man får höra en röst.